Hej och välkomna till en ny video. Den här sekvensen har ni sett i förra videon, för då har vi precis hämtat lite grejer till min BMW Turbo. Men skit i det. Idag ska vi åka till Säters Cykel och Motor, aka Säters Powersport, för de håller på att byta namn. För att de har gjort klart min vattenskoter. Och jag är så sjukt taggad att få åka lite vattenskoter igen. Som ni känner mig så åker jag alltid och hämtar en ny varje år. För att jag tycker att det är jätteviktigt. Det är en mänsklig rättighet när man håller på med YouTube, tänker jag. Och drygt det lät. Men vi ska åka dit och kolla hur designen blev. För jag har inte sett skoten än. Jag har bara sett den lite grann på bild. Så ni får åka på. Och för 2 år sedan så hämtade vi en vattenskoter med R6an. Förra året så hämtade vi med pickupen. Och jag då? Ja, då kör vi skåpbil. Kolla! Den här gamla häcken. Fy fan. Så. Om man observerar den här bulan här. Så det här låset, ibland när det är kallt ute så öppnas inte den här. Och det jag gjorde då, när jag hade klättrat runt hela vägen, öppna inifrån, för det gick. Och sen skulle jag bara, så slog jag igen och bara, nej just det, jag ska lägga in en grej till. Då bara. Då gjorde jag så här. Men för helvete! Bam! Och sen låste jag upp samtidigt. Och då gick jag öppna. Så att våld, det löser sig nästan alltid. Nu kör vi. Kolla vem jag hittar. Hej. Stoffe. Hej. Vad fan händer? Ja, vi grejer lite. Du får stäka. Ja. Du släppte iväg 2 maskiner här nyss. Ja. Är det provkörning? Mm. Hur känns det när man släpper iväg en maskin? Alltså, först och främst, alltså ena maskinen, det är typ 302 000 plus vagnen. Och sen, bara? Ja. Ah, okay. Så du lär köpa 3 till. Ja, jag sa att det är lika coolt. Ja, exakt. Fan också. Kan också säga att ja, men jag har såna här många. Ja. Och dyra. Dyra. Ja. Ja, men det var lite provkörning. Har ni sålt mycket maskiner i år? Alltså, nej, inte mycket. Inte mannar? Nej, vi tror att det är förarbeviset som ställer till det lite grann. Man märker det på storskrovare liksom. Alltså, det är ganska så mycket folk som, ja men impuls. Alltså, man ska betala, sen ska man bara iväg. Och nu så är det, mycket det här med förarbevis och då ställer det till det lite grann. Men det är bra att det blir lite sjövett. Ja, exakt. Det var det jag tänkte fråga. Det är många som kritiserar den här jävla förarbeviset. Men jag välkomnar det. Även fast jag förstår att det är mäckare att ta det och sådär. Men helt seriöst. Bara för att det är blankt när man tittar så här. Så betyder det inte att man kan åka över. Nej. Och de där pinnarna som sticker upp, de betyder någonting. Men folk fattar inte. Nej. Så att det är bra ändå. Det är... Men sjövett är ju... Alltså det, alla borde ju lära sig det. Så är det ju. Och grejen är ju den också att... Ja, okej, det sabbar vår marknad. Men vår marknad är inte hela samhället. Nej. Så att, nej, jag tycker också det är jättebra. Jaha, blev skoten fin? Ja, så där. Nej, det har varit jättebra. Pappa hjärtat. Vrid om. Ja. Men ska vi gå in och ta en... John, ska vi gå in och kolla lite i butiken först? Mm. Vart står skotern? Ja, jag har inte kommit hit än. Så ni lägger in och tar ett par varv så ska jag greja lite. Jag har nyss kört lite lastmaskiner, lasta grejer och sådana. Kan jag hjälpa till med något? Mm. Ja, kan gå in och kolla lite. Fan. Alla har vi en uppgift. Och min uppgift gick att gå in och titta lite. Då är ju frågan. Ser inte ut att passa ganska bra den här. Alltså, vad står det? 396 900. 397 papp. Så kan man kitta den lite. Så kan vi köra den här SSX Nordic. 6 laxar i en laxask Nordic. Och så kan man tävla och bara rulla runt och ha skönt med de här grejerna. Det här är ju fräna prylar. Vi har ju kört den här någon gång. Tänk dig om den här hade varit vägregad. Satan, bara maxat. Bara åka till jobbet. Bara på med strut här. Hem på kvällen, man har 47 mygg i under ögonlocken liksom. Ser ut som 7 svåra år när man kommer hem. Här var det balt alltså. Kör ett litet, kör en liten, kör en svepning på den här. Nu. Den här vill jag ha. Vet du vad det sjukaste är? Min pappa har en sån här shopaholic, vet du. Och faktiskt, nu medan jag ändå håller på, sån här vill jag också ha. Sån här skulle jag faktiskt kunna tänka mig att ha och stöka runt med hemma. För vet du vad, jag har inte berättat det, men jag ska faktiskt flytta. Vart jag ska flytta? Skit i det. Varför jag köper? Köper jag du säljer? Jag vet inte, skit i det. Åh, vad fin den blev! Eller jag menar, vi riggar. Ni har inte, det här får ni se efteråt. Var ska vi? Ska jag ta i? Nej, vi ställer den här så länge. Jag måste kolla hur det ser ut där inne. Okej. Okay. Pip, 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 pip. Så, bara släppa. Det är släpp. Ja. Släpp heter det. Släpp. Jag har glömt ett P. Sån här kan jag också behöva. Sån här behöver jag ju. Åh, kolla vilken fågelbajs det var där på. Ja, får jag slicka på det? Kan inte du ta bort? Är det inte? Alla har vi en uppgift.
Ja, men vi tar in den där. Det blir jättebra. Är det tungt för dig? Åh, hej vovven! Nej, nej! Jag kan gasa henne med så sjukt korta ben. Ja, jag är inte längre än så här. Det man tror att de står för är att han är komiker. Får jag presentera årets skoterdesign 2023! Jada! Här är han ju. Det var bra det blev. Vi har ju stökat lite åt andra hållet. För förra året då var det ganska mycket design. Mm. Men jag gillar ju rött. Ja. Jag är inte lika förtjust av den här färgen. Så jag ville ha lite mindre. Nej, jag ber om ursäkt. Det, är det du som har bokat årets maskin i färgerna? Nej, jag vet inte. Jag kanske var med och gjorde någonting. Ja, du får skit för dem ett annat. Ja, men det är ingen fara. Det är ingen fara. Det Nej, men det här blev skitbra. För då fick vi med den här färgen lite i dekalkittet. Men på det röda kittet vi hade, då var det ju liksom insprängt rött och grejer. Så jag tyckte det här blev... Nu, den här är en stealth-variant utav det. Ja, precis. Den här kan ju verkligen gå under raden. Ja, du kommer inte synas någonstans. Nej, ingenting. Så om jag bara lägger mig och täcker det här gul-orange, då är det lyck. Ja. Tror du att jag blev stoppad förra året av kustbevakningen? Vart du? För jag hade, det här är lite roligt, jag var i Sundbyholm, hade varit och kollat på en konsert där. Och under 7 meter och under 7 knop så behöver du en rund, lysande 360 graders vit lanterna. Mm. Det inte jag förstod, det var att den inte får gå snabbare än 7 knop. Jaha, okej. Okay. Glad i hågen, jag bara så här en campinglampa på huvudet. Så Sanna satt och höll en campinglampa på huvudet. Kustbevakningen bara... Och jag bara, du, det är lugnt. Liksom. Jag har koll på läget. De bara slog ner på alla mina grejer och jag bara, så jag är ledsen, men jag trodde verkligen det var så. Ja, men vi såg att du körde lugnt, du har bra grejer liksom. Ja, kan du navigera i mörkret? Jag bara, ja, men jag är utbildad med fartygsbefäl klass 8. Jag har ju alla de där grejerna. Så de släppte mig till slut. Fick stå så här länge och väl. Nej, det var lugnt. Men jag skämde som en gris, för jag har ju läst reglerna, men uppenbarligen så... Du har läst om du inte fattat. Ja, exakt. Ja, det var enkelt. Jag såg ögonen tittade på varje ord, men det snappade inte upp i hjärnkontrollen. Du hörde det. Bipapaparabo. Exakt. Men det här blev ju skitbra. Det här blev ju faktiskt klockrent. Och vi sprängde in lite typ M90-inspirerad kammo. Mm. Ja, det tycker jag är bra. Ja. Men, och då är det många av er som frågar, ska man optimera den där? Vet du vad, jag tycker inte man behöver hålla på och stöka någonting med sånt. Den har den effekten den har. Jag tycker inte den behöver låta mer. Utan fan, jag gillar de här som de är original. Annars brukar jag vara känd för att stöka till grejer. Mm. Men... Det som är schysst med Spark är ju liksom att du får ju... Alltså skit i dekalerna och sånt där. Ja. Du går och köper en maskin superduper komplett, sen är det bara att åka. Ja. Så det är det som är schysst med den här. Och till, alltså en vettig peng liksom, ja. Också. Det är ju det som är. Och sen är den ju ganska vettig att härja runt med också. För det, alltså, tar du en stor maskin och åker en timme, då har du ju dragit med såsen vad du har gjort en hel dag med den här. Absolut, helt klart. Och då är det 35 liters tank. Ja, men så är det faktiskt. Och grejen är ju den att när du optimerar så den skjuter lite bättre upp i vattnet. Liksom. Ja. Det är liksom, så blir det. Men du klarar det ju så sjukt bra på sådana här. Så... Ja, för jag har aldrig känt... Ja, absolut, om man är så här... hemlängtan, hungrig och lite hangry liksom, då kanske man hade velat haft några knop till. Men det är ytterst sällan. Det är inte skönt att åka full makaron på de här heller. Nej, liksom. Absolut inte. Nej, men de är inte gjorda för det. Nej. Utan det är mest bara att du ska, ja, kanske om du ska hoppa i någon våg eller liksom sådär, då får du lite mer tryck liksom. Då får man ladda fullt från början och flyga det. Ja, exakt. Så 1 juli, då är frågan, kommer någon av dina anställda ner och härja med oss? Det måste vi fixa. Ja. Mm. Måste visa upp Apexen. Det är den nya. Den lär vi carbon fiber. Den lär vi filma lite carbon fiber. Ja, den där. Tar ni med den ner då? Ja, jajamän. 1 juli. Mm. Smäller det. Men du, då ska vi göra ett mission för att för 2 år sedan så åkte vi med hela bryggan
och skoten uppe på efter RS6. Nej, vi ska inte använda rullarna. Vi får bära. RS6 är så sjukt redo på att släpa hem den här jävla sjöbästen som ligger här på bryggan, på släpet. Förra året så försökte du och jag baxa upp den där på pickisen. Ja, kolla så bra den blir. Ja, den är jättefin. Ja, den är fin. Jag tycker jag den är bra också. Nu har jag tagit det säkra för det osäkra. Jag har tagit skåpbilen. Så nu ska vi baxa in den här i ett gammalt skåp. Ja, men det blir bra. Klarar du av att lyfta den på bit? Ja. Du tar den själv. Jag kan prata in. Ja, men in med sig. Då kör vi. Nu jävlar. Jag är stora bomsen här bak. Ja, håll i sig. Ska jag backa upp hit eller? Vi vänder den här också. Så drar vi in den i bussen. Så du behöver bara snurra runt bussen. Ja, men då, var ska jag? Vad skulle jag göra? Jag har redan missat. Nej, men vänd på bussen bara. Ja, ska jag vända det? Ja. Gud, vad varmt det var här inne. Satan. Älskar när han säger också, vad skulle jag göra? Jag har redan glömt bort. Var ska jag? Vad skulle jag göra? Jag har redan missat. Nej, men vänd på bussen bara. Ja, nu kommer sig! Nu kommer sig! Oj, jävla fart! Stanna ner i rondellen. Det sjukaste jag sett. Nu ska vi flytta grejer här. Kolla, här har jag köpt svänghjul, lameller, tryck. Ja, just det. Du har ju... Pajade lite. Du har ju sparkat koppling. Ja, håll in bromsen då. Ja, håll in broms. Rör sig. Nej. Om du håller in bromsen. Oj, vad det skrek. Händer ingenting. Nej, skit på sig. Man kan inte göra med den här, man. Så. Nu ska vi hämta Joel. 1, 2, 7. Oj, in i skåpet här. In i skåpet här. Jag älskar att ha marksten bak. Ja, jag vet. Det är för oss att stötta på krossen. Oj. Så, nu är det stött. Det här är inte tokigt alltså. Hur bra som helst. Men kan inte Björn sitta där bak? Björn. Nu! Kolla! Fy fan vilken tur att vi hämtade bildelar. Annars hade den legat så här hela tiden. Kolla! Ja, tyskan har ju, det är ju perfekt. Ja. Ja, du måste ha svänghjul där. Alltid bra med sig svänghjul så man kan alltid såna här skit. Jag känner så där. Fan vad bra! Ja då! Du, det här gick ju för lätt. Fan vad fort det gick. Det gick ju svinfort. Varför skulle man ha en jävla ram när man kan ha en riktig? Vi tänkte nu. Nej, nu tänkte vi. Så in i helvete. Nej, fy fan vad bra. Vet du vad jag ska göra nu? Nu ska jag hem och brassa. Du ser ingen taggad ut alls. Ja då! Du ser ut som ett barn som man sett. Jävlar vad snygg! Du vet när man ser unga som står så här, då brukar de stå i hörnet och så. Så börjar det lukta bajs och grejer. Det gjorde du ju nyss. Fan vad kul. Det här var ju jättebra. Ja, och jättesmidigt var det. Det var det faktiskt. Ja, det var... Alla borde ha en sån här buss. Ja. Tills vi ska tvärnita. Ni åkte fram så här. Man vet det sen har slagit av skenbenen. Nej, men det man inte såg på videon, det var att vi har surrat det här jättenoga. 3 tums spännband. Minst. 7 stycken. Kanske 8, jag vet inte. Ja, jag tappar räkningen. Jag kan också räkna. Efter 6 tappar jag räkningen. Ja, men du, fan vad grymt. Då syns vi 1 juli. Ja, absolut. Det blir ju schweint nice. Hoppas på sånt här väder. Ja. Jo, nej, men nu har det varit sånt här väder så länge, så nu kommer vi in. Nu kan vi ju glömma vinter och allt. Första dagen med regn. Man bara... Man kommer ligga i fosterställning i duschen och skaka bara. Ja, exakt. Det är så jävla ovanligt. Nej, den svenska sommaren kommer snart. Ja. Då är det back to usual. Nej, men du, grymt. Vi ska åka och lägga i skoten. Lycka till. Du, tack snälla. Vi hörs sen. Hörrni, vet du vad som händer nu? Lite ändrade planer. Det är högt och lågt. Det är så när man hänger med mig. För vi var på väg och skulle lägga i skoten och det. Men nu fick jag ett samtal av Nina Järud. Hon är på väg ner. Jag antar att hon ska till gatubil. Men hon skrev och frågade. Har du någon snubbe som har en handdator så vi skulle kunna nolla en felkod som de har fått på sin bil? Absolut, säger jag. Ringer till Tony och bara. Tony, är du redo? Har du handdator så det här funkar? Absolut, kom hit. Så nu är vi på väg mot Västerås från Sala. Och de är också på väg från Sala, så vi åker. Nu är det race. Jag har ju alltså vattenskoter här, men jag antar att de har en jävla massa grejer med sig också. Så nu ska vi mötas här lite längre bort. Så att vi skippar vattenskoten idag. Och sen hjälper vi Nina och gänget istället. För man ska vara snäll, det är det viktigaste.
Nu kör vi. Alltså när någon ringer och ber om hjälp, jag menar de är ganska duktiga på bilar och sånt här. Men ibland så behöver man experthjälp. Ja, då ser man till att lösa det helt enkelt. Jaha, hur var det här då? Behövde du hjälp eller? Mekaniken. Hur fort har det gått hit? Nej, inte så fort. Vad går det ner i limp mode? Ja, jag tror det är typ en moment, alltså en torque. Aha. Begränsning. Så du, om du har lite flyt så kommer du upp till 80. Men så fort det blir lite motstånd, då gör han ju 35. Ah. Okej, okay, för annars är 80 med släp liksom. Yes. Det är ju bra. Yes. Mm. Men om du håller i den så fixar jag. Kan inte du gå in och köpa lite blod till oss? Så kan vi ta bort gården. Ja, ja, exakt. Vad fan. Kan det vara därför? Ja. Kan ja. Det vara? Tror du det? Nej, men, ja, men det är väl det som är spökar. Alltså, vi ja. Behövde en programvara ja. Som skulle göra så att blod är borta. Alltså, hela det systemet som ja. Finns ju bort i dag. Men det är ju någonting som ligger genom fel. Massa skit. Ah! Kolla här då! Du, vi har träffar. Jag ser det. Jag behövde hjälp att koda bort AdBlue på den här gamla häcken. Ja, jo, troligt. Ja, så att, vilket äventyr. Vilken ja. Fräsig du åker. Ja. Är den här snabb? Ja, det är pricksnabb. Vill du prova? Nej. Jag kan få gasa lite med min familj. Fan, bjuder. Ja, bjuder på en åktur. Ja, fy fan. Här har vi varit och hämtat vattenskoter. Och så ringde de här. Har du någon som vi kan koda? Eller nolla felkod? Ja, jo, troligt. Vadå, på riktigt? Ja, ja. De har det en modern grej i den där. Ja, precis. Och de har kodat bort AdBlue med en programvara. Men den ligger någon momentspärr på den. Så tån är på väg. Så jävla galet. Det är så bra. Så glider du upp så. Ja. Ja, men det är kul att se er. Hej då. Kolla, det kommer en rostig gammal bil. Fan, byta namn igen. Han heter Multipla Tony, RS6 Tony. Nej, inte RS6, han. M3 Tony. Och nu senast var det E46 Tony. Så nu blir det Steppen Tony. Hej kompis! Steppen Tony. Det är en 3500 silver. Jag knappar lite nu. Men vadå, har ni är botten en annan bil och sen lagt på igen? Ja. Nej, är det där också? Men hoppa upp för att se. Men tror du att vi skulle åka runt original då? Vad fan håller ni på med, grabbar? Så det är... Nej, vad sjukt. Fan, vad stört. Oj, nu ska jag lukta mina fötter. Nej, jag hoppar ut så att du inte... Fan, vad coolt! Jag har inte fattat. Jag har missat hela den här byggtråden. Och så var det en UPS-bil. Ja, så UPS, det är en massa så här budbilar i USA som ja. Åker liksom i smågatorna. Ja, du är inte klok, Madicken. Nej, det är klart. Mm. Ska jag fixa det? Jag har inte hittat bilen än. Nej, ja, jag vet inte. Det var Linus skämt. Ja, det där. Det är ju asbra. Pappa skämtsessen. Fy fan. Jaha, så då har jag lagat här då. Ja, men nu kör. Nu har jag fixat här. Det som var felet, det var EGR och laddtrycksstyrningen som inte lirade med kardanförgasarsnöret. Nej, vet du vad? Nu ska vi faktiskt ge upp för idag. De här grabbarna och tjejerna ska dra ner till gatubil. Och jag ska åka hem och äta mat, för nu är jag jättehungrig. Men kolla på nästa video, för då händer det säkert mer action. Jajamän, vi hörs sen. Hejdå!